Hej och välkommen till natursköna Falkträsket. Idag är det dags för den officiella dragningen av Falket IK Cup. Här har vi de 8 lagen som kommer att delta i cupen. De kommer alltså att dra de 4 första lagen i grupp 1 först. Därefter följer med de 4 lagen i grupp 2. Vi börjar med det första laget i grupp 1. Som är... Murbräckorna. Vi går vidare med det andra laget i grupp 1. Som är... Falket IK. Tredje laget i grupp 1. Medle SK. Och fjärde laget i grupp 1 är Andres Escobar Tribute Team. Det innebär att lagen i grupp 2 är MB-hudden. Maria Eriksson FC, inte officiellt namn. Men. Fiskarpojkarna. Och slutligen. Hedmans drängar. Då var alltså lottningen gjord för Falket IK Cup 2008. Må bästa laget vinna.